Chapter 13. Tillåter han lite så här, kommer så får han dra sig lite, ja. Så släpper du lite, så säger du va? Ja. Så din första målsättning är att du ska hamna på mitten här va? Ja. Sen är målsättning två att du kanske kan komma hyfsat vettigt på anslaget. Ja. Men ett är liksom över va? Du bryter av, va?